Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag tillsammans med Anna Forsberg, professor i vårdvetenskap med inriktning organtransplantationer. Det stämmer. Mm. Och du pratar om att man går från dödsångest till livsångest. Mm. Men du kan guida människor in i ljuset, tillbaka till livet. Till ett ganska normalt liv. Mm. Om än prövande. Mm. Berätta om den här resan. Mm. Jag har jobbat med personer som är transplanterade sedan 1994. Och jag känner ett väldigt stort engagemang för den typen av patienter. Det är en väldigt svår resa att göra för många. Mm. Man är svårt sjuk innan. Livshotande sjuk. Och väldigt medveten om att man också är livshotande sjuk och att livet är begränsat. Och sen får man då den här möjligheten när all annan behandling är utvärderad och uttömd. Mm. Att man skulle kunna bli kandidat då för en transplantation och få chansen att på så vis leva vidare. Och för många av de här personerna så innebär ju det då en slags rädsla och ångest i att tänk om jag inte får mitt organ som jag behöver innan jag dör. Mm. För det är också förenat med en väntetid på en väntelista då. Då har man ungefär ett år ett år kvar att leva. Ja. Och de här personerna är också väldigt medvetna om att någon annan behöver dö för att jag ska få leva. Eftersom nästan all organtransplantation handlar om att man får ett organ från en avliden person. Och det är en väldigt speciell situation. Det är till och med så att en del människor skäms. Alltså en del patienter känner skuldkänslor och skäms för att de nästan tycker att de önskar livet ur en annan människa. Mm. Och det är en sån passage där jag kan komma in till exempel och göra nytta. Därför att då kan jag vara väldigt tydlig med det att det är inte så att någon dör för att du ska få leva. Utan den personen dör ändå. Den olyckan eller den hjärnblödningen eller vad det är som sker. Det sker ändå. Men tack vare det så kan vi sen ta hand om de organen och göra någonting bra. Det är som en stafettpinne i livet. Det är som en stafettpinne i livet. Och när man då sen vaknar upp efter en transplantation och inser att oj, jag överlevde, uppenbarligen. Mm. Då kan det uppstå någonting som jag kallar livsångest. Det vill säga, oj, här står jag och ska ta tag i livet och försöka kroka upp mig då på olika fasta punkter och börja en vandring. Från det att jag har varit väldigt sjuk och egentligen tänkt att mitt liv är över. Mm. Och det är en betydande utmaning. Så att all min forskning handlar egentligen om det att hur kan vi skapa redskap, kunskap och därmed redskap för att hjälpa de här personerna så att när de nu har fått den här chansen och möjligheten att det blir så bra som det bara kan. Mm. Och att man får då en livskvalitet i det. Och i Europa så är Spanien lite ledande på organtransplantation. Ja, och de, i Europa är det Spanien och de har då det man kallar den spanska modellen. De har utvecklat en väldigt bra organisation för organdonation och hur man ska ta hand om organ och identifiera möjliga organdonatorer inom intensivvården till exempel. Vilket då gör att de har väldigt goda möjligheter att transplantera och de är en förebild för övriga Europa och många delar av världen i sitt sätt att organisera detta. Och i Sverige har vi 9 miljoner människor, men 1,3 miljoner har tagit ställning till huruvida de vill få sina organ då transplanterade, om det är möjligt. Mm. Och annars så förutsätter samhället att människor är villiga till det, om inte de anhöriga säger nej. Mm. Så är det, precis så är det. Och det kallas då förmodat samtycke och det finns en lag som heter transplantationslagen. Och det innebär det att om du avlider på ett sådant sätt att du ska kunna bli organdonator så tror vi att du vill donera dina organ. Mm. Vi förutsätter det. Men sen är det också så att anhöriga har möjlighet att säga nej. Det gör de väldigt sällan. Och vi vet också via forskningen att de som säger ja till organdonation, alltså anhöriga då, de ångrar inte det. Det man ångrar är om man sa nej. Mm.
Det handlar om i den situationen är ju att den som har dött ska få sin sista vilja tillgodosedd. Och varför vi pratar så mycket om det här med att man ska ta ställning till organdonation när man lever. Det beror ju på att man ska bespara sina anhöriga det beslutet i en situation som i övrigt är smärtsam och sorglig och dramatisk. Men när man har intervjuat anhöriga om den här situationen med organdonation så säger de det ganska gemensamt, säger alla anhöriga så här som har blivit tillfrågade, att det är inte frågan om organdonation som är det jobbiga, utan det är det faktum att min anhörig har dött. Organdonationen i sig kommer ofta som en tröst, att i det här som jag upplever så starkt meningslöst att detta har hänt, så kan det ändå bli någonting som får mening. Får man veta vem som får? Nej, i Sverige får man inte det. Vi har absolut sekretess när det gäller det, så att man får inte veta vem som tar emot organen. Man kan få veta till exempel att det var en kvinna som fick en njure eller en man möjligtvis, men inte var någonstans och vem. Och vilka typer av organ är det som man kan transplantera idag? Idag kan man transplantera i stort sett alla vitala organ, som man säger, alltså alla livsavgörande organ. Det är lungor och hjärtan, och det görs i Göteborg och i Lund i Sverige. Man kan byta levern, och det görs i Stockholm och i Göteborg. Och sen kan man byta njurar, och det görs på flera ställen i Sverige. Både i södra Sverige, Malmö och i Uppsala och Stockholm och Göteborg. Och sen så kan man byta bukspottkörtel, och man kan i undantagsfall, som är mer ovanligt, att byta tarm. Och sen finns det udda, alltså, som mer är som forskning och experiment. Till exempel att man byter livmoder och så, men det är ingenting som är etablerat, utan det är som forskningsprojekt då. Och sen även hornhinnor och klaffar och sådär. Precis, och det är det man kallar då vävnadsdonation, och det kan vara till, precis det du säger. Hornhinnor, hjärtklaffar, man kan göra hudtransplantationer och så. Så ja, man kan göra ganska mycket idag med kroppen. Och nu är det en stor utredning på gång, att från hjärndöd till hjärtdöd. Ja, och det, idag är det ju så att död är man när hjärnans funktioner oåterkalleligt är borta. Det man i dagligt tal beskriver som hjärndöd. Det är då man är död, och det innebär ju då att om det sker på en intensivvårdsavdelning, så kan man bli donator av organ. Nu pågår det en utredning om en lagändring i Sverige som också möjliggör organdonation efter att hjärtat har stannat. Och det är ju egentligen, för allmänheten är det inget konstigt, därför att det är så vi tänker oss att man dör. Man är sjuk, man kanske dör av ålder, man är gammal och hjärtat stannar. Men det är nästan alltid på sjukhuset bara, som om man dör på sjukhuset som det kan transplanteras. Eller om det är väldigt snabbt in från en olycksplats. Och att man då dör egentligen på sjuk. För att kunna bli en organdonator idag så måste man avlida i respirator på en intensivvårdsavdelning. Det är enda sättet att bli en organdonator idag. Och då slutar ens egen resa, och en annan resa kanske tar vid. I en annans kropp. Ja, så är det. Och det. Jag har ju varit med och skrivit en bok som heter Leva vidare. Och när organdonation gör det möjligt. Och det är precis det som du beskriver här, att man lever vidare. På något sätt så blir det som ett kretslopp. Där i någon del av landet så är det en person som dör. Och i en annan del av landet så får en annan människa möjlighet att leva vidare och få någon form av livskvalitet är det då. Och det blir liksom ett arv. Man brukar prata om arv om man är författare. Man lämnar efter sig ett livsverk. Eller man lämnar efter sig ett företag. Eller någonting. Men här lämnar man efter sig någonting ännu mer vitalt. Liksom. Ännu mer kraftfullt. Och det är intressant när du lyfter det. Därför att det är så familjer som har varit med om att donera. Till exempel något barn som har dött hastigt. Eller någon make eller maka eller så. De skapar ofta mening på det sättet. Att de tänker att nu lever min son vidare i någon annan. Eller min dotter eller vad det kan vara. Och man får inte vara för gammal. Man kan inte donera som 90-åring. Inte som 90-åring, men som 80-åring. Idag formellt sett finns det egentligen inga åldersgränser.
Utan man prövar varje enskilt fall. Mm. Och varje enskilt organ. Så att när vi får information inom transplantationsverksamheten då att det finns en donator någonstans, så prövar man varje enskilt fall. Mm. Så vi utesluter ingen bara sådär per automatik på grund av en viss åldersgräns eller så. Kommer man kunna flytta fram gränsen så att fler och fler organ kommer kunna transplanteras framgent? Ja, framtiden kommer innebära att om vi får den här nya lagändringen till exempel i Sverige, så kommer ju det innebära fler donatorer. Mm. Så att vi då kan transplantera fler. Sen finns det en organisatorisk sida av det, och det är då intensivvården i Sverige. Den är begränsad som det är idag med platser. För de här personerna behöver ju efter transplantationen vårdas ett tag på en intensivvårdsavdelning. Mm. Så av det skälet så är det inte bara att, så att säga, börja transplantera mer, utan det är sjukvårdsorganisatoriska faktorer som påverkar också. Och i världen så är det USA som leder? Ja, jag skulle vilja säga det, att USA har ju stora volymer av transplantationer för att det är ett stort land, stor kontinent, och det gör att de ligger i framkant när det gäller mycket. Men Sverige har väldigt fina resultat, framförallt när det gäller hjärt- och lungtransplantation, men också de andra organen. Så vi står oss väl internationellt när vi jämför oss med övriga världen. Mm. Och din egen resa, du kom in på juristprogrammet, mm, men gör en liten annorlunda gir till skillnad från många andra. Du kliver av och kliver på att bli sjuksköterska. Ja. Du jobbar som undersköterska ett tag, eller du jobbar på vårdavdelning och, ja, får passion för det här och, ja, och tänder igång. Ja. Berätta om ditt uppvaknande. Ja. Och för mig var det egentligen så att jag faktiskt på ett djupare plan kände att jag är kallad till att vara sjuksköterska. Och det är säkert många som skulle både känna sig provocerade av det och tycka att det är konstigt, eftersom i tidernas begynnelse så var det ju lite grann så att sjuksköterskeyrket var ett kall. Man bodde på ett elevhem, man skulle inte gifta sig om man skulle vara trogen mot vården. Och det är inte så för mig, men jag bär med mig en personlig tro. Och det har varit en ledsagare i livet. Och jag kom som sagt in på juristlinjen, men från 11 års ålder? Ja, från 11 års ålder har jag haft en tro. Och lever med den insikten att jag tror inte att mitt liv är en slump, utan att det finns en plan med mitt liv och min gärning. Och i det då så upplevde jag när jag var 20 år att jag fick en kallelse. Och det skedde faktiskt på ett sånt märkligt ställe som på spårvagnen i Göteborg. Jag är från Göteborg. Mellan Botaniska trädgårdens hållplats och Axel Ahlströms torg. Där jag fick en sån otroligt stark insikt från ingenstans egentligen. Mm. Att jag kände att jag ska bli sjuksköterska. Från att inte alls ha tänkt på det. Men jag bara förstod i hela mig att det är sjuksköterska jag ska bli. Mm. Och från det gick det då väldigt snabbt. För att då hade jag gått läst ekonomiprogrammet och jag skulle bli stjärnadvokat. Och jag kom in på juristlinjen som du sa. Och jag fick då svänga om i mitt tänkande, och jag behövde komplettera under ett år en vårdutbildning, gymnasial vårdutbildning då, för att vara behörig och söka till sjuksköterska. Mm. Och sen så sökte jag till sjuksköterska och har aldrig ångrat det. Jag tycker att det är ett fantastiskt yrke. Det är otroligt meningsfullt. Mm. Och det sker en stor omorganisation på Karolinska. Sahlgrenska. Ja, precis. Och där så söker de mycket nya rätt utbildade sjuksköterskor. Mm, mm. Annars var det lite övertaligt. Ja, det var, när jag, idag är det sjuksköterskebrist i Sverige. Mm. När jag tog examen 91 så var det svårt att få jobb som sjuksköterska. Mm. Men då hände det någonting 92. Den 1 september 92 så blev jag anställd på Sahlgrenska. Jag jobbade en period i Halland. Och då sökte de bara sjuksköterska till kirurgen. Och jag tänkte att nu har jag min chans att flytta hem. Och började jobba då med kirurgi. Och det är ju fantastiskt. Det är inne i hetluften direkt. Ja, det är inne i hetluften direkt. Det är actionsport. Ja, det är actionsport. Och det är tempo, det är dynamik. Det är nyskapande metoder.
faktiskt får man uppleva att människor blir botade. Mm. Inte bara att man behandlar och försöker underlätta på olika sätt, utan också regelrätt bot. Det innebär som sjuksköterska att man har en väldigt hög grad av autonomi. Man får ta mycket ansvar, vilket jag trivs med. Mm. Och jag kände att jag kunde utveckla omvårdnaden väldigt mycket. Och profilera omvårdnaden och profilera sjuksköterskans arbete på ett sätt som jag tyckte var fantastiskt. Och efter ett par år där så kommer du in som en rödhårig ängel. Mm. För en kvinna som du sen följer i 20-tal år. Ja, som precis. Överlever. Och då efter 2 år inom endokrinkirurgi så började jag jobba inom transplantation. Och det är också en sån här avgörande händelse som har präglat mitt yrkesliv lite grann. Och det var, då skulle jag ta hand om min första patient som var levertransplanterad. Och det var en kvinna och hon hade 3 söner och hon hade alltid berättat och hon sen drömt om att få en rödhårig dotter. Mm. Och jag var jättenervös. Jag skulle gå ner på intensivvården och hämta henne efter transplantationen. Och det var liksom min första stora utmaning då på transplantationsavdelningen. Och jag tittade in i de här trötta ögonen och vi mötte varandra. Och hon tänkte då i den stunden som jag fick reda på sen var att här kommer den dottern som jag aldrig fick. Och det blev en fantastisk resa att vårda henne och jag blev också bekant med hennes familj och sen fick jag förmånen att efter hennes tillfrisknande och så att följa henne under 20 års tid tills hon avled för 2 år sedan. Ah. Och det här att få vara med om att någon överlever, få vara med om liksom skillnaden mellan liv och död. Mm. Det är ju inte i de flesta jobb så här man kör en buss eller man jobbar på ICA eller så. Mm. Så man är med och bidrar till samhällets utveckling. Men, men de där kärnpunkten, den där skärselden. Mm. Hur är det att leva i det? Hur berikar det livet? Eller liksom gör att du blir sömlös ibland? Jag tycker att det är fantastiskt. Det är otroligt krävande och utmanande. Men det är... När jag har jobbat inom transplantation i över 20 år. Och för mig är det att vara totalt levande. Och närvarande. Varje gång vi får möjlighet att ta emot ett organ så vet jag också att någon annanstans är det en familj som sörjer. Mm. Och det ger mig en ödmjukhet inför livets sårbarhet och utsatthet. Som ibland har varit tärande, kan jag säga, insikten om den här skörheten hela tiden. Och hur snabbt livet vänder. Mm. Det är klart att det är i perioder i ens eget liv när man får barn och när man känner att man måste finnas till för andra och sen så ser man samtidigt varje dag på jobbet hur snabbt livet kan vända. Mm. Så kan det skapa en slags rädsla i en själv att tänk om livet vänder hastigt för mig också. Mm. Men att leva nära det och att det är liksom att leva i en nerv, tycker jag, att jobba i en nerv som jag har uppskattat väldigt mycket. Och sen då att få förbereda en person som kanske har väntat många år på att få en njure eller få ett annat organ. Och få göra den resan med den personen. Det är en sån otrolig gåva. Och jag vet varje gång jag har gått ner på intensivvårdsavdelningen på Sahlgrenska då, när jag jobbar där som mest, tittat in i ögonen på en person som är nytransplanterad och trött och sagt att hej, vad roligt detta ska bli. Mm. Nu kommer jag och hämtar dig och nu börjar våran resa och jag ska hjälpa dig tillbaka till livet. Det finns ingenting som överträffar det. Mm. Yrkesmässigt så finns det ingenting som överträffar det. Den känslan av totalt meningsfullt arbete. Ja, fantastiskt. Mm. Och ambitiös som du är så påbörjar du vidare studier, sjuksköterskestudier, för de gör om utbildningen och du kompletterar upp. Mm. Och det som ska bli ett litet arbete eskalerar till att bli en doktorsavhandling. Ja. Med flera olika delmoment. Mm. Och det gör du samtidigt som du jobbar 75% samtidigt som du blir mamma. Mm. Så det blir en treenighet här av arbete, kan man säga. Mm. Det blir det. Hur orkar man med det då? Ja, man orkar. Alltså jag orkar det därför att jag har en så stark drivkraft. Jag har ju, som jag brukar säga, jag har många tillkortakommanden. Men jag har också några väldigt tydliga gåvor. Och det ena är att jag har väldigt lätt för att skriva.
Jag har en otrolig förmåga att analysera och syntetisera kunskap. Och sen har jag, jag är snabb. Alltså jag har en förmåga att ställa in mig på någonting och på kort tid jobba effektivt med det. Och det gjorde att jag kunde kombinera de här tre delarna. Jag har hela tiden varit i patientvården. Och det har gjort att jag har hela tiden kunnat göda den här drivkraften. För att allt det jag gör med forskning och undervisning syftar till att patienterna ska få det bra. Mm. Det är liksom min drivkraft. Jag har ett starkt patos när det gäller patientens rätt. Jag är väldigt medveten om att när man blir patient och svårt sjuk i den här situationen då med transplantation så är man väldigt sårbar. Du är lite av en advokat. Det är jag är lite av en advokat. Ämnen att utbilda dig till. Är du nyss patient? Ja, det är. Och det finns ju ett engelskt begrepp som heter advocacy, patient advocacy. Och det betyder att man företräder sin patient väldigt starkt. Du har ringt upp läkare sent på kvällen och bordat dem ner till, ja, salen liksom och tagit strid för dina patienter, ja, kan man säga. Ja, det har jag gjort. Jag har tagit mycket strid för mina patienter och ibland nästan till priset av mig själv. Mm. Men jag, man blir inte så populär som... Man blir inte populär, man vinner inga medaljer på det. Men... Och jag gör det inte jämnt, men jag har gjort det i perioder och jag tycker att det har varit värt det i den stunden, för att då har patientens välbefinnande varit överordnat allting. Mm. Men jag är stridbar när jag behöver vara det, och det har jag ibland betalat ett väldigt högt pris för. Men eftersom jag har varit bedside, som man säger, nära patienten hela tiden, så har det är liksom drivkraften, det är påminnelsen. Varför gör jag detta? Jo, det är för att den här sårbara individen ska få sin rätt tillgodosedd. Och det har gett mig kraften in i föräldraskapet också. Jag vill, idag har jag, jag är välsignad med tre fantastiska barn. Och en av dem är en flicka och hon säger så här: mamma, du är min största förebild. Mm. Och det är fantastiskt. Mm. Det är fantastiskt att få vara en förebild för sin dotter. Mm. Och hon vill bli forskare, säger hon. Och det, jag tycker att det är, och jag ska göra vad jag kan för att stödja henne. Vad kan du ge för råd till unga forskare, de som vill kliva in i akademin? Jag skulle vilja ge rådet att de ska vara hängivna sin drivkraft. Man behöver vara väldigt uthållig. Är man kvinna så får man räkna med att man möter på hårt motstånd. Är man sjuksköterska som jag är så blir man ofta ifrågasatt utifrån att det finns en väldigt tydlig hierarkisk struktur inom sjukvården. Det är den medicinska vetenskapen som i alla lägen väger tyngst. Och det gör att man har en stor utmaning både som kvinna och som sjuksköterska. Mm. Och jag brukar berätta om när jag då skulle disputera och blev kallad till professorn i kirurgi som tittade på mig och sa det att dina villkor, Anna, är att du måste vara dubbelt så bra som alla andra. Och anledningen till det är att du är kvinna, du är sjuksköterska, du är under 30 och dessutom är du rödhårig. Mm. Och det tyckte han att han var lite rolig när han sa det. Men det finns ju också ett stort allvar i det, därför att han faktiskt räknade upp de fyra förutsättningarna som jag hade att förhålla mig till. Och som jag har fått förhålla mig till under hela min karriär. Mm. Att jag är kvinna, jag är sjuksköterska, jag är fortsatt rödhårig och jag har alltid varit yngst. Mm. Och först ut inom mitt fält. Och här är du studerar hur det är att överleva. Ja. Hur livet, den fortsatta kvaliteten på livet. Ja. När man är färdigbehandlad liksom, men sen så fortsätter det livslång behandling av mediciner, av mentala spärrar och utmaningar som patient. Mm. Berätta lite om de olika delarna av ditt doktorsprojekt. Mm. Mm. Min doktorsavhandling handlade ju om hälsorelaterad livskvalitet. Och det är ju ett av grundincitamenten för en transplantation. Det är att personen som blir transplanterad ska få bättre livskvalitet. När jag började med det 1996... började jag min forskarutbildning, då visste man väldigt lite om det. Det fanns sporadiska studier. Idag vet vi mycket mer. Men det som är att det finns otroligt många faktorer som kan störa ut att man har en hälsorelaterad livskvalitet.
att ha kvalitet på livet i stort, det är ju någonting som man upplever själv. Men så fort man blir sjuk så störs det ut. Och min drivkraft är att vi ska hitta de faktorerna som stör ut möjligheten att ha en god livskvalitet efter en transplantation. Och om vi kan påverka dem så ska vi finna ut behandlingar och metoder att påverka det. Så det kan man säga är kärnan och drivkraften i all min forskning. Och det jag fann i min avhandling var då till exempel att det är vanligt med kronisk smärta efter en transplantation. Inte kopplat till själva operationssåret, utan händer och fötter är det vanligaste. Och det har då att göra med de läkemedel de får för att dämpa immunförsvaret. Och det visste man inte då? Det var ingen som hade satt finger på det? Nej, det visste man inte då. Jag var först ute i världen med att peka på detta på det systematiska sättet. Mm. Sen har man förstått att det är de här läkemedlen som ger de här smärtorna. Däremot är det fortfarande 2017 ingen som har intresserat sig för hur ska vi kunna underlätta den här situationen. Och det sätter du strålkastan på nu? Ja, så nu jobbar jag med det igen och lyfter det. Vi har publicerat en artikel nu kring lungtransplanterade och vi ser att det är samma problem ungefär. Och mitt mål är då att utveckla någon form av intervention för att kunna lindra det här problemet. Sen jobbar jag mycket med det psykosociala omhändertagandet efter en transplantation. Just den här passagen från dödsångest till livsångest är förenat med ganska många fallgropar för patienten där man kan faktiskt gå i baklås och drabbas både av depressioner och annat. Va? Mm. Och utomlands då har man psykiatriker, ja, annat stöd, ja, efter en sån här, ja, operation, men inte här. Nej, precis. Internationellt sett så är det regel att man har knutit både psykologer och psykiatriker till transplantationsverksamheten. I Sverige har vi inte det som rutin alls och ingen tradition i det. Så att det jobbar jag med då, att den forskningen som jag gör och den kunskap jag tar fram, där jag visar på svårigheterna i de här passagerna, ska leda till att vi har ett mycket bättre omhändertagande och mycket mer strukturerat omhändertagande av våra organmottagare. Mm. Och du hittar även lite andra. Det består av flera delar. Mm. Ganska ambitiösa delar för att vara en doktors avhandling. Mm. Jag tror alltid att jag har varit lite ambitiös, på gränsen till överambitiös. Mm. Det är så mycket som jag vill göra och åstadkomma. Mm. Så att jag tittade på det med smärta, med livskvalitet, hur man bemästrar, vad man har för strategier för att bemästra den här återhämtningsprocessen. Jag har följt väldigt nogsamt hur man återhämtar sig det första året efter en transplantation. I min avhandling handlade det om levertransplantation. Nu jobbar jag med andra organ, med hjärta- och lungtransplanterade patienter. Och har då följt deras återhämtningsprocess. Och jag har flera doktorander där vi jobbar med det här. Och de lär sig att forska och att utveckla kunskap inom det här området. Då. Så det finns jättemycket att göra, därför att överlevnadssiffrorna är väldigt bra idag. Mm. Och det innebär att vi behöver förflytta fokus från det här omedelbara överlevandet som ju vi faktiskt åstadkommer med fin sjukvård, till att optimera det liv som man överlever till. Mm. Vad kan det ge för råd till dem som får ett nytt organ? Till dem kan jag försöka ge rådet att inte ha för höga förväntningar i början. Det kommer inte innebära någon livsomvälvande situation i livet oftast, utan livet, alltså man återgår ju till ett liv som innefattar alla de dimensioner som vi andra har. Man ska ta sig upp på morgonen, man ska samspela med någon form av familj eller anhöriga, kanske återgå till ett jobb och ha en fungerande tillvaro i samhället. Mm. Och varken mer eller mindre, så att säga, va? Och inte ha så kanske höga tankar och förväntningar på att nu ska mitt liv bli magiskt och förändrat. Utan det blir ett vanligt liv tillbaka. Det är det ena. Det andra är att den tacksamhet man eventuellt känner mot donatorn, den är fin och viktig. Men man behöver inte heller gå och känna sig evigt tacksam hela tiden. Utan faktiskt, man har tagit emot det här organet och nu är det ens eget organ. Och man får lov att vila i det, så att säga. Man behöver inte bygga upp ett liv där man ständigt beter sig som om man ska återbetala den här gåvan. För det blir en sån press. De anhöriga, vad kan ni ge dem för råd?
De anhöriga kan jag ge rådet att hjälpa och förstå att deras process är helt annorlunda än för organmottagaren. Och jag skulle vilja ingjuta mod i de anhöriga och framförallt mod att tåla. Det vill säga tålamodet. Därför att det tar tid. Och det är jättesvårt att ha det tålamodet som anhörig. Därför att man har varit med personen som är sjuk, kanske under många år. Man har fått ta ett tungt vårdgivaransvar ibland i familjen för den sjuke. Och så känner man så här, åh, nu kommer transplantationen. Äntligen, nu så ska vårt liv bli bättre. Mm. Och så kommer det hem en partner då kanske, eller en familjemedlem som är väldigt trött och inte riktigt med i matchen och full av energi som man hade hoppats. Mm. Och så blir man besviken och tänker, åh, tar det aldrig slut detta? Mm. Och då vill jag ingjuta modet att tåla. Att förstå att det tar tid. Och inte ge upp i det. Och också att man har rätt som anhörig att få vara frustrerad och att faktiskt också söka hjälp och stöd och kanske samtalsstöd och så vidare för att bearbeta sin process. Mm. Men att man förstår det, att resan som sjuk och att gå igenom transplantationen, det är en resa. Att stå bredvid och vara anhörig, det är en helt annan resa. Och det är inte säkert att man kan resa ihop som reskamrater hela vägen. Och då menar inte jag att man behöver skilja sig eller göra uppbrott, utan vad jag menar är bara att man har så olika resa. Mm. Så att man behöver förstå det. Och som professor idag, då är du ledare. Ja, jag är ledare. Och som sjuksköterska så var du också ledare. Hur lyckas man skapa de här teamen som är liksom positiva, entusiasmerande och driver framåt tillsammans? Mm. Ja, jag trivs väldigt bra i den här ledarrollen för det första. Och det tror jag är viktigt att visa det, att jag trivs. Jag trivs att vara forskningsledare. Jag tar det på stort allvar. Jag företräder mitt ämne. När jag blev professor här i Lund så var jag första kliniska professorn, vårdprofessorn på Skånes universitetssjukhus. Och det innebär att jag företräder vårdvetenskapen hela tiden i den kliniska miljön. Och det är ett sånt förtroende. Och jag tror att genom att jag visar att jag är så otroligt stolt och glad över det förtroendet, så förmedlar jag en väldigt stor entusiasm till dem runt omkring. Mm. Det andra är att jag försöker att vara tillgänglig, så att när unga sjuksköterskor med forskarambitioner vill ha någon att diskutera med, så ska de känna sig välkomna till mig. Jag har grundutbildningsstudenter som står utanför min dörr här på institutionen och frågar om de kan få träffa mig. Och jag blir så glad då, för att då har jag lyckats visa dem när jag har undervisat att jag inte är farlig eller någon arrogant person på avstånd som man inte kan närma sig. Utan jag tänker att är man 23 år, kommer till mig och står utanför min dörr, så gör man det för att man känner att hon är tillgänglig och fast hon är professor så kan jag prata med henne. Mm. Och det tycker jag är roligt. Det är ett kvitto för mig på att jag har lyckats förmedla att forskning är roligt. Det är teamarbete. Vi gör det tillsammans och att man är välkommen in i teamet. Och att skapa kunskap och skapa den här dynamiken. Vad tror du definierar en bra forskare? En bra forskare behöver vara uthållig. Man kan ju tro att det första svaret jag skulle säga var att man måste vara supersmart. Mm. Det menar inte jag att man behöver vara. Man behöver naturligtvis ha en förmåga att syntetisera och angripa kunskap. Men det främsta kvittot är att man är uthållig och noggrann. Därför att forskningsprocessen är så himla dynamisk och ibland är den väldigt utdragen. Och att drivas hela tiden av att man ska gå i mål med ett projekt. Och att vara målinriktad. Så att om jag ska sammanfatta det, så skulle jag säga att det är uthålligheten och målinriktad. Och för mig till exempel är det då att om jag håller på med någon... Vi har till exempel på med ett projekt om social adaption, det vill säga hur man anpassar det sociala livet efter transplantationen. Och då är liksom mitt mission och min förståelse, jag vill förstå detta. Jag vill förstå det här med social adaption så att jag kan hjälpa de transplanterade att få till den här anpassningen på ett bra sätt. Och då blir jag uthållig i det, för att jag ger mig inte förrän jag har fattat.
Och det är inte förrän jag har fattat som jag kan få andra att fatta. Så det är uthålligheten. Och efter din doktorsavhandling, när du började undervisa och sådär, mm. så drabbas du av utmaningar. Ja, när jag gjorde färdigt min avhandling så jag var klar. Jag gjorde det rekordsnabbt på 4 år fast jag jobbade så mycket. Och då drabbades jag av det som man kallar för imposter syndrome eller bedragarens syndrom. Och det enkelt så kan man sammanfatta det så. När ska de inse att jag är en bluff? Jag kan ju inget om levertransplantation. Och konkret yttrade sig så till exempel att när jag hade hämtat min avhandling på tryckeriet så sjönk jag ihop på golvet i mitt arbetsrum med ryggen mot väggen och kramade min avhandling och med tårarna rinnande. Mm. För det var inte bara glädje utan det var också någon slags både tomhetskänsla och osäkerhet och rädsla i det då om jag skulle kunna leva upp till den här doktorstiteln. Och sen skulle jag börja undervisa på sjuksköterskeprogrammet i Göteborg. Och jag skulle undervisa i termin 3 då, bland annat om leversjukdomar. Och då var jag så rädd för att jag skulle bli avslöjad då som jag trodde. Att jag inte kunde någonting så att jag gick ut och kräktes helt enkelt innan. Och det, jag skäms inte för att berätta om det. Därför att det finns också en bild av sådana personer som mig att vi är en framgångssaga. Vi har gjort i mitt fall, jag har gjort en fantastisk karriär. Jag doktorerade exakt 10 år efter min examen. Jag blev professor nästan exakt 20 år efter min grundexamen. Och tittar man på min karriär utåt sett så har det varit en framgångssaga. Som ju för en del är en förebild. För en del väcker väldigt mycket avundsjuka. Och för mig är det också viktigt att visa att det finns inga framgångssagor i den bemärkelsen. Du har starkt självförtroende men svag självkänsla. Ja, så är det. Jag har haft hela mitt liv har jag präglats av en svag självkänsla och rädslan för att inte duga. Mm. Och samtidigt har jag då kompenserat det med en starkt självförtroende. Och en väldigt stark tilltro till att när det gäller kunskapsproduktion och att utbilda och få världen att förstå hur viktigt det är att transplanterade personer blir omhändertagna på ett rätt sätt, så har jag haft en väldigt stark tilltro till det och en säkerhet i det. Mm. Men den andra sidan av det myntet har ju varit då att jag har känt mig misslyckad och värdelös många gånger och ifrågasatt. Och ja, jag har känt ett utanförskap i den akademiska världen. Mm. Men du tog dig igenom det, du kom tillbaka. Ja, jag tog mig igenom den svackan. Hur tar man sig upp genom motvinden, liksom, genom skyttegravarna? Ja, i mitt fall handlar det om att en målmedvetenhet och en övertygelse om att det finns en mening med mitt liv och en plan att jag ska åstadkomma någonting. Mm. Och man kan inte, om man ska skämta lite om det, alltså jag kan inte åstadkomma någonting om jag klafsar omkring i en gyttjegrop. Mm. Så att den här navelskådandet och den här ja, som jag säger, klafsandet i gyttjan som jag ägnade mig åt. Det går inte att åstadkomma någonting då. Du tog dig upp på slagfältet igen. Jag tog mig upp på slagfältet och jag insåg att jag har ett mission. Och då måste jag faktiskt skärpa till mig. Om man då tänker på det här med utvecklingen har varit enorm. Mm. Liksom. För på 60-talet någon gång så börjar organtransplantation. Första njurtransplantationen gjordes på 60-talet. Så det har varit en snabb resa teknologiskt. Ja. Men omvårdnaden av människor, mm. det är en långsammare process. Den förändras inte lika snabbt. Nej, så är det. Hur kan den bli bättre? Hur kan vi bli varmare? Hur kan vi bli kärleksfullare? Hur kan vi ta hand om varandra ännu bättre som människor? Mm. Jag tycker att jag är glad för den frågan och det är precis som du säger, alltså den tekniska utvecklingen har gått enormt fort i sjukvården. Den medicinsk-tekniska utvecklingen, läkarvetenskapens framsteg. Och jag brukar säga så att man kan hålla liv i vem som helst idag. Det är liksom inga problem nästan. Va? Men det som man glömmer bort i det är det att bakom varje teknikpryl, varje övervakningsdevice som man har, så finns det en människa. Och den människan och den mänskligheten har inte ändrat sig. Mm. Så att jag menar på det att det är back to basic.
då blir vi bättre. Och mycket av min forskning handlar också om det, att visa på det. Det är djupt allmänmänskliga i den sårbarheten som uppstår när man blir svårt sjuk och hotar till livet. Mm. Jag leder en forskargrupp som heter Vård i högteknologisk miljö. Och det betyder att jag beforskar framförallt de vårdmiljöerna där vi använder väldigt mycket teknik. Intensivvården till exempel. Anestesi när man söver ner folk inför operation och så. Och det, där är det väldigt mycket apparater och slangar och respiratorer och allting. Va? Men bakom hela det här garnityret som jag säger av slangar och apparater så finns det ju en människa. Mm. Och den människan har inte ändrat sig genom århundraden. Mm. Det är sårbarheten, det är utsattheten, det är maktlösheten, det är ångesten inför döden och samtidigt drivkraften att vilja leva och att bli respekterad under de omständigheterna där man är tvungen att vara så sårbar och utsatt. Och jag håller brandtal om detta minst en gång i veckan på sjukhuset. Mm. Hur viktigt det är att vi kommer tillbaka till det och ser det. Att vi inte bländas av ytan. Vad innebär det då att vara människa? Att vara människa för mig innebär att vara ödmjuk inför att livet är fullt av utmaningar. Att liksom leva i en slags anda där man försöker att göra så gott man kan med de förutsättningarna. Mm. Och växa igenom dem. Ja, växa igenom dem. Och för mig, idag, det är mycket det här med yta idag i samhället. Och det här med lycka. Alla ska vara lyckliga. Mm. Och man ska vara lyckad också. Och det finns ofta en synonym med att om du är lyckad så blir du lycklig. Mm. Det finns en slags föreställning om det, va? För mig är lycka att göra gott. Och det finns en teolog och etiker i Lund som heter Ann Heberlein. Och hon har skrivit i någon bok, lycka är att göra gott. Och då har jag tänkt att de orden, lycka är att göra gott, det är fem ord. Mm. De fem orden sammanfattar precis min gärning. För mig är lycka att göra gott. Jag är lycklig när jag får se det konkreta resultatet varje vecka på sjukhuset. Mm. Av att min kunskap kan förändra en människas mående. Och du blir en ung professor. Mm. Jag var 41 år när jag blev professor. Första gången i Göteborg. Mm. Och nu så ligger framtiden framför dig. Mm. Precis som oss andra. Vad ser du framför dig? Din livsgärning kommande decennier? Min livsgärning kommande decennier kommer handla om att försöka utveckla det här ännu mer som jag håller på med. Att skapa det optimala psykosociala omhändertagandet för våra transplanterade. Att få ut till världen, alltså alla som jobbar med transplantation, en förståelse för att den här resan som transplanterad är ingen lätt resa. Och att när vi har tagit personen i båten så får vi ro den i land, va? Att vi behöver lotsa på ett helt annat sätt. Mm. Och lotsa är ett av mina favoritbegrepp. Just det här att vara medvandrare och att lotsa de här patienterna genom den här passagen. Så att livet får den kvalitet som det faktiskt har möjlighet att få. Utmaningen när man blir professor vid 41, det är att man har 25 år kvar att arbeta. Mm. Och många som blir professorer, de blir det när de är över 60, vilket gör att det är ganska lätt att se slutet på sitt yrkesliv. Och man kan på något sätt summera och samla ihop vad man har åstadkommit. För mig handlar det om att hitta, när man når toppen, den akademiska toppen, när man har 25 år kvar att jobba, så behöver man hitta de utmaningarna och ibland behöver man stanna upp också och formulera dem igen. Mm. Jag har hittills inte haft svårt att hitta utmaningen för att jag hjärnan är full av obesvarade frågor. Och du jobbar 60 timmar i veckan. Ja, det gör jag. Idag också. Ja. Fast jag försöker att begränsa det därför att jag har ju också nått en punkt i livet där jag ser att livet är mer än arbete. Mm. Och den glöden jag känner för att ta fram ny kunskap och att sprida kunskap och att inspirera unga sjuksköterskor på olika sätt och patienter, det får inte ta överhanden heller. Därför att om man brinner för starkt så kan man brinna upp. Mm.
Och det är ju en mognad hos mig och en livsinsikt som jag har fått med mig de senaste 10 åren. Att glöda är bra, men man ska inte brinna upp. Nej. Så jag försöker balansera detta till förmån för också andra delar i mitt liv. Är det svårt att hitta den här kicken som finns i att vara med och skänka facklan vidare, livsgnistan liksom, till någon i sitt jobb? När man då lever ett vanligt liv och man spelar Yatzy liksom, och så hänger, är det svårt att hitta den kicken i tillvaron? Kan det bli ett gift liksom, att inte ha en tillräckligt stimulerande intressen? Om man är kirurg och man är... Ja, det tror liksom. Jag. Det tror jag. Jag tror att det finns en utmaning i det. Mm. För mig har det inte varit så. Därför att det räcker att jag kommer hem och snubblar över ungarnas skor på hallmattan. Mm. Så är jag inne i en annan kick. Tillbaka verkligen. Ja, men också det här. Och jag har sagt det. Jag sa det tidigt när jag fick barn. När man kommer hem snubblar över ett par skor i storlek 19. Som jag tror är de första skorna. Mm. Man är små. Att väldigt snabbt får man perspektiv på vad som är viktigt i livet. Och för mig, som för många andra, så är mina barn viktigast. Och jag får en kick av att höra hur deras dag har varit. Mm. Och någon ny förståelse av livet som de har fått, som de inte hade innan. Mm. Och för mig är det lilla livet som ändå väldigt starkt uppväger det stora. De flyter samman, stort och litet. Tack för att du har lotsat mig igenom den här dagen. Och tack för en all lycka till i din viktiga forskning. Tack så mycket. Idag och i framtiden. Tack. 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 Tack.